Tänk om jag hade streamat det här. Oh my fucking god. Go away. You're not allowed to watch this. This is all of your property. You will get fucking arrested if you continue to watch this, okay? Okay. Jo, han var oskön. I'm sorry. I don't want osköna människor in my stream. Vi håller på att bli vänner. Jag hatar den! Remove it if I just write to them. Hatar mig själv. Oh my god, this song is so good though. Israel, din motherfuck. Jag ska börja dricka så här. Nej, vad gör jag? Alltså, jag är ju efterbliven! Alltså, det är faktiskt väldigt viktigt det här. Jag ska vinna en tävling. Hello boys, hello. Hello boys. I don't know how long I'm gonna stream since, you know. I'm PL. Well, people are getting angry. People are getting angry. Han var cute, okej. Okay, jag trodde jag förväntade mig typ med I'm a cutie pie ungefär. Men han var ju cute. Okej, okay, like nej. No, I don't hate on Cutie Pie. Yeah, he's gonna hate. Oh my god, this bubble is so pretty. Look at this. Ja! Ah! Ja, nu är den on. Alltså, Emma. Och du går emot det jag säger, alltså. Stream is on, Limey, come and fucking slå mig hårt. Oh god, jag dör!